Det är väl att det är ganska få artister och band idag som spelar som att de menade. Det är väldigt så här inriktat mot man ska vara cool och det ska låta bra och det ska vara snyggt. Man ska paketera det snyggt och ha någon cool video på sociala medier och ska låta snyggt så man får många likes och streams och sånt. Och då blir det ju en produkt liksom. Och jag tycker inte att musik är en produkt. Jag tycker att musik är ett sätt att förmedla en känsla. Sen blir det också så abstrakt om man ska ge sig in i det. Om man ska jaga följare och sånt där. För vad händer när de tar bort Spotify och Facebook och Instagram och så? De är liksom 50 000 följare för vad? Det är bättre och roligare, tycker jag, att att man träffar sin publik. Man träffar varje människa. För då kommer de komma ihåg en. Och då har man ett utbyte av den människan också. Vi älskar ju alla människor som kommer fram efter spelningen och pratar med oss. Det är ju fantastiskt att de gör det. För då vet man ju att man har nått fram. Förr i tiden inbillar jag mig att det gick till så här. Nu var inte jag med förr i tiden så att jag vet inte. Men man spelade på sina lokala spelställen som fanns. Man kanske fick spela förband åt något annat coolt band så man kunde bli inspirerad av dem. Och sen spelade man in en demo. Och så ja, skickade man den till något av alla skivbolag som fanns. Hade man tur fick man släppa den på ett skivbolag. Det var ju liksom alla, det är ju liksom en barndomsdröm. Man ska få skivkontrakt liksom. Och jag tänker att hade man fått skivkontrakt så hade man nog känt att ja, men nu har jag lyckats. Men jag vet inte om skivor är så... Jag vet inte om det är så himla intressant idag. Idag tror jag mer att det är promotion som är intressant. Jag tänker, vi har ju inget skivkontrakt, men vi säljer ju skivor som smör. För jag tror att folk gillar nog att köpa skivor liksom. Jag tror det är en annan sak idag. Nu kan man lyssna på Spotify och man kan streama musik från nästan vad som helst. Men gillar du musik så vill du ändå stötta det bandet som du gillar. Och då köper du en skiva eller kassett eller t-shirt eller någonting. Kanske inte lyssna på skivan förutom i bilen, men du vill ändå köpa den för att stötta dem. Jag tänker att man tjatar sig in i folks huvuden och medvetanden. Och kanske inte genom sociala medier så mycket, utan som vi gör, att vi åker runt och turnerar och vi träffar varenda människa. Målet måste ju vara att varenda människa i, eller målet kan vara att varenda människa i Sverige ska känna till den. Så vi tar dem en efter en. Vi tar dem en i taget, eller kanske 10 i taget, för det är ungefär så många som kommer på våra spelningar. Men jag tror att de som har kommit till våra spelningar kom ihåg oss på ett helt annat sätt än om man hade sett någon cool video på internet som man har lagt jättemycket pengar på att göra. Liksom. Sen använder vi ju sociala medier när vi ska boka spelningar och sånt. Så jag menar inte att sociala medier är något dåligt. Utan vi har ju fått jättemycket... Man är ju lite detektiv på Facebook och hittar spelställen och folk som arrangerar saker. När man ska göra en sån här turné så måste man ju hitta den här lokala knäppskallen som driver det här ideella kulturhuset. Eller vad det nu kan vara. Det här konstiga kaféet mitt i byn som håller byn levande. Och de kan man hitta på sociala medier. Så på så sätt så är det ju väldigt bra.
tänker själva grunden var ju att vi ville komma ut och spela, men eftersom ingen kände till oss så var det ju ingen som ville boka oss. Och eftersom ingen kände till oss så hade ju ingen hittat till de här spelställena. Det är ju ingen mening att åka land och rike runt och spela för liksom ljudteknikern och bartenden. För det är ju ingen, det är ju de två som hade kommit om vi hade arrangerat en riktig spelning. Vi tänkte väl att vi ville spela på platser dit ingen annan kom. Så att därför när det väl hände någonting, alltså att vi kom och spelade, så skulle folk inte bry sig så mycket om vad det var. Utan att det bara skulle vara kul att det hände något i byn. Så att vi liksom skulle vara det enda alternativet för den här platsen. Och på så vis skulle det komma mer folk. Eller att vi stod på en plats där folk ändå var. Typ utanför ICA eller ja, men bredvid Frippes bakom busstationen. Där går det alltid jättemycket folk. Där kan vi stå. Sen ville vi ju se Norrland också. Innan vi bokade turnén så hade jag liksom aldrig spelat någon Knivsta. Men jag hade varit på 4 USA-turnéer. Och det var ju lite pinsamt liksom, att man aldrig hade varit i sitt eget land. Så vi köpte en Sverigekarta. Och så tänkte vi, här och här och här och här och här vill vi spela. Vi valde väl en del byar för att de hade roliga namn, tycker jag, tänker jag. Kommer jag ihåg. Typ, Korpilombolo. Det var ju roligt. Och sen får man kolla upp om det finns någon hembygdsförening eller kulturhus eller någon stackare på något studieförbund som brinner för att hålla lokala kulturen igång. Och så mejlar man. Eller skriver på sociala medier. Och så tänker jag att man får förmedla redan i kontakten vad man har för krav, eller då i vårt fall att vi inte har några krav alls. På vår kravlista står liksom, vi behöver ett eluttag om det går, annars klarar vi oss utan. Och en dag som denna, när det ösregnar, så kanske man vill ha någonstans lite tak eller så. Men annars är vi väldigt kravlösa. Och då blir det ju lätt för folk att säga ja. Men om någon hade skrivit till mig och bara, ja, vi vill spela på ditt ställe. Och vi har 100 miljoner krav och det här kommer bli jättekrångligt. Då kanske man inte känner för att säga ja. Så jag tänker att det vi gör annorlunda än många band, det är att vi har ett väldigt tydligt budskap. Och det tror jag ändå att folk, oavsett om de gillar budskapet eller inte, så tror jag att de hänger upp sig på det. För att vi tänkte ju lite så när vi startade bandet att men nu har vi liksom fått, eller tagit chansen att stå på scen och folk är tysta och tittar på oss. För vi har mikrofoner så att vi överröstar dem så att de kan inte höra något annat än oss ändå. Då får man ju liksom, då har man någon slags ansvar att inte bara sjunga blaha-låtar om kärlek eller ja, sånt. Och det tror jag är väldigt, man kollar på andra band så ofta säger de inte vad låtarna handlar om och ofta har de inte något mellansnack och ofta har de inte, de går upp i liksom shorts och någon svart tröja och ser ut som att de ska gå hem och lägga sig i soffan och kolla på tv liksom. Så jag hoppas att vi, alltså i mitt huvud, man vet inte hur det ser ut, men i mitt huvud så har vi liksom en show och ett budskap. Och det tror jag inte att så många andra band i vår storlek har liksom. Jag hoppas att man kan förvänta sig att man blir berörd på något sätt.
Vi vill ju inte lämna ett intryck av beighet. Sen kan man hålla med eller inte. Det spelar inte så stor roll. Men jag vill gärna att folk ska tycka något när de har sett oss. Så är det kul om någon tycker att vi är bra. För då håller de ju oftast med oss i våra värderingar. Tänk att man kan vänta sig snygga scenkläder. Och att vi spelar som att vi menar det. Och att vi är lite rockigare än vad folk tror. Tror jag. Och att vi har typ 75% babbel och 25% låtar. För det är så viktigt, vi har så mycket vi vill säga. Plus att vi får alltid höra, men hör inte texterna när du sjunger. Så då måste vi berätta innan vad låten handlar om så att folk får. Vi är ju två personer. Så vi packar in hela bilen utom framsätet med grejer. Vi har en rigg för när vi har el. Den låter lite bättre. Och så har vi en rigg när vi inte har el. Den låter inte så bra, men den går på batteri. Så då kan man stå lite vad som helst. Ja. Sen kör vi. Och sen kommer vi till något ställe och ibland vet vi var vi ska vara. Och det är ju trevligt. Och ibland vet vi inte. Och det är lite jobbigare. Men det är ju gött. Man får ju se mycket av Sverige. Man får träffa väldigt mycket människor som man inte hade träffat om man bara hade spelat på de lokala rockhaken. För jag menar, vi har ju turnerat väldigt mycket med andra band på riktiga ställen runt om i världen. Och dels är de flesta människor som håller på med att arrangera saker är väldigt mycket likadana. Och det är absolut inget fel med det. Men till slut blev det liksom att, ja, men det spelar ingen roll om vi är i Philadelphia eller Milano eller Birmingham, utan folk är likadana och alla spelställen ser ungefär likadana ut och luktar ungefär likadant. Och alla som vi bodde hos hade ungefär samma skivor i skivsamlingen och sådär. Spelade ju inte stor roll var man var. Och det är ju trevligt, man får ju en känsla av sammanhang liksom. Nu är det mer att vi kastar oss ut. Och så får man träffa de som är med i byaföreningen i Vidsel och de som äger macken i Karesando. De hade man ju aldrig träffat annars. Och då får man sprida sin musik till folk som aldrig hade hört den om man hade gått genom de normala, vanliga kanalerna. Och där tror jag ändå att vi är något på spåren, liksom. Om man når alla som man andra band inte når, då kommer man ju nå de andra sen, tänker jag. Att om man spelar för hela Sverige först, om man börjar underifrån, så kommer man ju nå de som är musikintresserade också sen. Så tänker jag också att för oss är det ju, det känns som det är viktigt för andra band och artister att de ska nå rätt publik, att man ska nå rätt målgrupp och så. Men alltså vår målgrupp är ju liksom alla och ingen. Eller de som tycker det är bra. Då behöver man inte se ut på ett speciellt sätt eller nej, men sådär kan man inte göra, utan de som bor i Korpilombolo, de skiter väl i vilka vi känner eller om vi ser är coola eller något sånt. De gillar ju oss för att vi kom dit och spelade för dem och de tyckte det var bra liksom. Så
Så först och främst tänker jag att syndromet är liksom en praktisk sättning. För att det är vi två. Och vi behöver aldrig samordna med någon annan än varandra. Medan innan, eller med andra band som jag spelar med, då ska det ju samordnas 4 eller 5 personer som ska kunna repa samtidigt och som vill samma sak och som vill åka iväg och spela lika mycket. Och sen är det ju ofta så att det är väldigt många band som säger, eller bandmedlemmar som säger, ja men vi satsar på det här, vi ska satsa allt och vi vill det här jättemycket och vi vill bli rockstjärnor. Men sen egentligen så vill de inte det, utan de vill ju ha ett bra jobb med schysst lön och de vill ju åka iväg med sin partner och köpa ett hus och skaffa barn och sånt där. Och det kan man inte riktigt förena med att också vara med i ett rockband när man måste lägga all sin vakna tid på det här bandet. Såvida man inte har väldigt, väldigt mycket tur. Utan det är ju liksom... Det är ju, jag säger inte att det är slita som att det är jobbigt, men man får ju ändå göra det mycket för att folk ska, för att man ska nå den framgången som man kanske vill. Det är ju, vi vill ju spela live liksom 7 dagar i veckan och vara på turné jämt. Och jag vet ingen annan som vill det. Plus att vi får plats i framsätet på en bil. Så syndromet är ju det minsta möjliga antal personer man kan ha och ändå vara i ett band. För jag känner ändå så att vi är ett band, även om vi bara är 2 personer. Det är inte någon skillnad i hur det känns att spela. Att vara vi 2 eller att vara 5. Och vi har liksom... Vi har volymen och vi har tyngden och vi har täckt in hela ljudbilden. Vi har liksom gitarren, vi har basen, vi har trummorna som i en ideal värld låter som ett helt trumset beroende på hur det ljudsätts och sen sången, och det blir ju liksom ett helt band.